göra? Nej, jag tänkte just det. Ska vi hitta på något? Ja. Vad vill du göra? Ja, jag vet inte. Det är inga problem. Vill du klippa eller vill du ha rolig färg? Jag vet inte. Kan vi inte göra det rosa? Nej. Lila? Nej. Grön? Nej. Rött? Vad heter du? Nej. Ja, jag tänkte göra det. Hoppa där. En första korrigering.